på norra Häresjön åker. Den är något mindre. Men jävla vilken tjockis. Knottrig lite va. Och så är det en del bas. Det är från vissa stränder som är. Det är helt okej. Tjockis i till. Ja, men den är jättetjock. Lite runt undan, ser vi runt undan när det är. Det var lite tidigt. Alla kunna stanna ner. Där, sund, in och utlopp. Stämmer bra idag.